Nej. Nej, men det är en svensk kille som avgjorde mot Manchester United. Han spelar i FC Köpenhamn och han är som besviken på att han inte hamnade i svenska landslaget här direkt. Så han har klagat på Jan Andersson. 17-åring, jättetalang. Han är med i U21-landslaget. Men det här blir lite slappande. Ja, ja, precis. Killen är 17 år och börjar gapa efter A-landslaget. Det är ett mål. Ja, det är stödigt. Det gäller att leva upp till det där också sen. Och det gjorde ju ofta Zlatan, men vi får se hur det går med den här killen. Det är intressant. Ja. Han säger att det är klart jag är besviken och att jag inte blir uttagen. Jag har gjort många mål på sistone och bra insatser, säger han. Så att, men Janne kör ju sina två sista matcher här och vi vill väl tacka av dem här. Istället för att byta ut massa gubbar. Det spelar ingen roll den här matchen. Men vem är det som ska ta över? Jag har inte hängt med alls. Nej, jag vet inte heller. Det är många. Han är väl närmast den här Harry Potter, tänkte jag säga. Potter. Den här engelsmannen som var i Östersund. Jaha, okej. Okay. Han är lite favorit, men man vet aldrig. De håller ju på med tiotal gubbar. Ja, så att det är ju så där. Det är ju bra att vara kaxig, men man kanske får kyla ner sig lite grann. Ja, det jag har tittat på, jag ska, men nu störa dig lite. Nu har jag tittat på Djurgården, de ska, Djurgården hockey. De har ju skickat Garpenlöv, var det väl, som fick sluta. Just det. Och så vill de ha tillbaka Säcken som är tydligen i på Gotland. Så den diskussionen har jag att kolla på. Men han verkar inte, det verkar inte ha gått i lås. Nej. Men det... Ja, det händer mycket på den här sportfronten. Ja. Jag har lite fler grejer där. Men sen ska jag också nämna, det var lite så kul att läsa här med att du ska absolut inte topsa öronen. Brukar du göra det? Ja, absolut. Jag topsar öronen. Eller jag tar till och med glasögonkanten ibland och river runt i öronen. När det kliar. Vad är det då? Är det något man packar in? Ja, det har man ju hört förut, packar in. Men det går ju att få ut med såna här olika... Ja, visst. Det ska räcka med vanlig dusch. Det skyddar mot öroninfektioner och allting. Ja. Men jag har märkt att när man börjar, det är så här beroende framför. Yes! Ja, det ska komma ut då. Ja, det är liksom... Jag har en polare som håller på, jag vet inte det, hur många så här pinnar som kan vara. En del kör ju skruvmejslar bara. Man ser ofta, va? Så den har blivit störd, hörseln i alla fall då. Ja.